Basecamp via datorn. När du fått din inbjudan och registrerat dig i Basecamp kan du här diskutera och hålla kontakten med dina kurskamrater och med kursledningen. Du kan ställa frågor och kommentera andras inlägg. Du kan också ladda upp dokument om du vill visa något för övriga kursen. Det är också här du ska diskutera övningsuppgifterna. Du kan använda dig av Basecamp via din dator, mobil eller platta. Du går in på adressen ovan och loggar in dig med din e-postadress och lösenord. När du loggat in dig i Basecamp kommer du till en sida som ser ut så här. Där klickar du på kursikonen för att gå vidare. Du kommer nu till kursens startsida. Man navigerar bland Basecamps olika funktioner genom att klicka på de länkade rubrikerna som ser ut så här. Startsidan för kursen, den här sidan alltså, når du bäst genom att klicka på rubriken Kultur i Väst, distanskurs för tillgänglig IT. Den ligger överst och den ligger överst oavsett vilken funktion du är inne på. Via underrubrikerna i rödrosa, de här, kommer du till de olika funktionerna i Basecamp. Och det är här du kan se vad andra har gjort och diskutera med mera. För att lägga till nya diskussioner eller andra aktiviteter så klickar du på aktivitetsknapparna bredvid rubrikerna, det vill säga Post a new message, Add a to-do list, Upload files. Funktionerna i Basecamp som du ska använda främst, det är de här. Först Last Project Updates. Det är en översikt över vad som har hänt i Basecamp den senaste tiden. Och det är bara att läsa. Discussions. Det är den viktigaste funktionen för dig i Basecamp. Här kan vi skriva meddelanden till övriga kursen. Vi kan fråga, tipsa eller diskutera. Det är här vi ska diskutera våra kursuppgifter. Varje kursuppgift kommer att läggas in som en diskussionstråd fredagen, veckan innan ni ska ta er an just den uppgiften. Där kan ni kommentera uppgiften och ställa frågor om hur ni ska göra och om ni har eventuella problem med den, med mera. Men dina färdiga inlämningsuppgifter, de ska du inte lägga in här utan de ska du skicka med e-post till adressen tillgangligit@gmail.com och den finns i adressen finns i kursen som ni kan se. Själva uppgiften kommer heller inte att ligga här utan den kommer att ligga på kursens hemsida. Det är också bra om du känner till files. Det är ett dokumentarkiv med olika dokument, Excel, PowerPoint med mera som ni eller kursledningen kan ladda upp. Alla kan ladda upp filer som kan vara av intresse för kursen. Du kan bifoga ett dokument till en diskussionstråd eller lägga upp det separat här i Files. Allting kommer att ligga här i så fall. Det finns ytterligare några funktioner som ni är fria att använda men som inte är helt nödvändiga för ert arbete här i kursen. Det finns to-do lists, att göra listor. Är det något extra som behöver göras i kursen kan det meddelas här eller ni kan meddela varandra. Det kan användas av alla men vi kommer inte att prioritera den här funktionen. Textdokument, det är alltså gemensamma delade dokument som alla kan skriva i och kommentera. Till exempel bra länkar eller tips som behöver samlas på ett ställe. Jag kommer att samla de länktips som vi får in här via diskussionerna i ett dokument. Men det är inte nödvändigt att ni gör det, det är frivilligt. Dates ligger längst upp. Där har vi den. Just nu ligger bara uppstartsdagen och avslutningsdagen här. Det är som ett kalendarium. Men det får ni ju information om också på annat sätt. För att logga ut från forumet, klicka på Sign out längst upp och så är ni ute.